Her standa trøynøen som de fremste til å være årsens venner i kvinnen, til Alexander Georgievich ur KAI, Magne Janskor ur Vuccinge og Lennart Pedersen ur AB. Og årsens venner i kvinnen i 2009 Lennart Pedersen ur AB. Ja, og nå nere Samuel Erik Hense Habe, Bill McLeod Jakobsen Bjotrush, Jekka Marsen Olsen Vuccingur. Årsens venner i Jamonon, Bill McLeod Jakobsen. Stand up. Lennart Svestavadlund, hjertelig at lukker vi nere her nå. Takk for det. Ja. Tid vunnet Steibakampingsene og silver i landskampingene. Det årsøkjenelt og kjølver til at du det stender som årsøksvenner? Ja, det må det nesten være. Det tror jeg. Hvordan kjennes det? Det er vel okay. Det er skulder klart. At der er andre, der har lagt mærke til det arbejde, vi har gjort også. Og skulle du kjølver valgt, så er du valgt det samme ganske, hvis det skulle være. Ja, ja. Ja, kvist, ja. Bill McLeod Jakobsen, ett år att rätt vi ner Bjottruslinjen som tar gott la i fjör och kanske görs upp att Mario år. Hej, då vant jag att finna den här prisen i kväll. Nej, egentligen inte. Jag syns det raskande. Sällan ut man ända i nummer 5 och Ari har varit upp och ner och mest upp och nu ända det ganska synd det kärligt och jag skuffande. Men det är så plåstras harre och absolut en godkänning av till arbete som är gjort och det är så till allvarliga väl. Tror akkurat för långt sattmålen vi Bjottrus och du kommer hålla fram. Vi är nu upplås och ständ. Det är vi nu satta plats och femte plats och vi det har med för arbete eller för att ta större lopp nästa år. En disse sen säger onkel vi ganska ta ett år sen. Det var inte vi ska bara göra. Och vad är som man säger hur snägt du brukar du på fotbollen en vecka? Vad brukar årsens vänner av Chamanon till fotbollen? Siste 2-3 år har det varit fotboll då. Jerry Fox och Chan arbetar i fotboll. Halde jag snart här i väven man ska gänka. Halde jag till tror jag flott att bäge och jag och i fjör hade väl första vänner att få titeln. Och jag hade ju snart här passer out till arbetet som just såna år vi skojar och så vidare. Här och till första gången vänner har mens öliga väl. Och nej så vi brukar fjörde trusch halvvägs timmar veckorna till det. Lennart, du är inte fullt i arbete som vänner. Det är kanske det som manglar till kvinnen, eller vad säger? Nej, det tror jag inte. Hvordan du brukar du om veckorna på AB-kvinnor och fotbollen? Det ska man forskelligt. Altså sammenlagt med det arbejde, man laver hjemmefra, måske en 10 timer om ugen. Og det nok? Det var det så ikke i år, ja. Så du kommer stærkt til næste år, kanskje? Ja, vi bruger 20 timer om ugen næste år. Så. Årsens venner er til kvinnen og mannen 2020, Gjødvån Hans.